Okay. Okay. Yes. Right here. Last night. Det här kommer bli, jag sitter och spelar in och ser fram emot vad jag ska använda den här ljusstilen till. Jag har inte kunnat höra lite av grejen. Det är 30 sekunder, men jag tror att jag kommer känna mig jävligt stolt över hur det låter. Nästa gång du är hemma hos mig. Om inte dess, så innan dess.